get ready with me första dagen på sommarlovet. Jag frågade mamma om vi kunde åka till Korea i helgen, men hon sa att det inte går. Men jag kollade på biljetter och det går visst. Jag behöver köpa mitt snigelslem och då sa pappa, men vi kan göra det av våra sniglar i trädgården. Och jag tyckte inte det var kul. Den är jättebra, den är från Korea. Jag fick en sommarswish från mamma igår, så nu ska jag, Smilla, Ella, Mimmi in till stan och titta på nya produkter som jag ska ha i sommar. Jag har börjat med solkräm för jag såg att Bianca Ingrosso hade det. Ursäkta, vem tror du att du är? Inga skor på min studsmatta. Jag måste tydligen gå igenom några regler här så att du fattar. Okej, regel nummer ett. Man får inte dubbelhoppa. Om du dubbelhoppar så får du gå och röka vägen hem. Jag skojar inte. Men när jag är på studsmattan, då skojar jag. Man får inte vara på studsmattan om inte jag är här. Alltså om jag går iväg och dricker vatten, då får inte du vara kvar på studsmattan och hoppa själv. För det är min studsmatta, det är min studsmatta. Bryter du någonting, gå hem. Alltså jag skiter i. Men annars så kan vi hoppa. Mamma, snälla, kan vi åka hem nu? Jag orkar faktiskt inte mer. Nu är du snäll och var tyst, förstår du? Men jag pallar ju inte, mamma. Du ska gå ut och sitta i bilen eller ska få åka hem på en gång. Okej, förlåt. Get ready with me för friluftsdag. Jag vet inte vad en friluftsdag är, för jag har inte den appen. Jag använder den här. Som jag såg någon annan influencer använda. Jag orkar inte vänta så jag kommer använda den här för att få det att torka. Kom här. Jag kommer. Hallå? Bus eller godis? Ja, då får jag nog välja godis. Fast å andra sidan, vi tycker inte att barn idag ska äta godis. Men jag ska se vad jag har. Ett ögonblick. Nu hade du tur, tösen. Jag har nämligen bananer. Smakar det bra med lite bananer? Inte? Ungdomar är så jävla otacksamma i dagens samhälle! Det hade varit tacksamt om du kunde vika din tvätt och ställa upp lite här inne. Är du blind? Du, så där ska du inte säga till mig. Nej, men du ser väl att jag står och viker tvätt? Är det så svårt att göra det när jag ber om det? Get ready with me för att sola. På morgonen var det UV4, men nu är det UV5. Jag måste ligga och pressa när det är som mest UV. Jag såg en video på internet att man skulle använda rapsolja när man är och solar. Så jag kommer ta lite rapsolja från Bummerstus. Oj. Jag frågade mamma om vi kunde åka till Sephora och köpa rapsolja. Men tydligen så hade vi det hemma. Så det var ju slay. Jag råkade spela ut ett handband. Så, där, och sen så ska man bara ta här, så här. Hej, använd inte napsolja, det blir inte bra. Hallå, gissa hur länge jag kan vara under vattnet? Okej, okay, vi börjar nu, okej? Okay. Du är jättehårig mellan bena. Klockan är 4 på morgonen och jag ska till skolan. Jag använder retinol från Sephora. Jag la upp en bild på mamma på story på Instagram och frågade om hon tyckte att hon skulle göra fillers. Och ja, det var jättemånga som tyckte det. Jag är lite stressad för vi ska till USA på påsklovet och köpa smink på Sephora. Men jag har inte packat. Oh. Gå bort nu! Gå bort! Det börjar jag nu!
Lucias håriga ljuset brinner. När vi sakta mörkret försvinner. Mörkret försvinner när Lucia kommer och går. Hon bär en skrud och bär en får. Sankta Lucia. Bra. Då vill jag att ni parar ihop er två och två. Ni får välja helt själva. Och den här uppgiften ska in på måndag. Saga och Olivia, ni får inte jobba med varandra. Nej. Nej.